Nästa prisutdelare såg vi i en dokumentär här i SVT under hösten. Den gjordes med anledning av 20-årsjubileumet av hans största seger. Och han är en av motorsportens främsta någonsin. Vi får se nu. Starten går nu på den sista tävlingen. Här på Texas Motor Speedway. Det är Gilles Fram som tar Racerföraren Kenny Breck kraschade våldsamt i en tävling i Texas sent igår kväll. Han vårdas nu på sjukhus i Dallas och hans tillstånd beskrivs som allvarligt men stabilt. Bilderna har etsat sig fast på näthinnan hos många. Amerikansk barnracing är hård, tuff och oförlåtlig mot sina utövare. Men Kenny Breck har gjort större avtryck inom sporten än kraschen 2003 som så när kostade honom livet. Breck is back. You like that, don't you? Clearly Kenny had a special talent. He brought something to our team that we were poorly missing. Oh, 1998 vann han hela Indy Racing League. Året efter vann han, som första och hittills enda svensk, den mest klassiska av alla barnracing-tävlingar, Indy 500. En varm applåd för Kenny Breck. God kväll. Att hitta sin passion tidigt i livet är en riktig ynnest. Därför att det är den som gör att man får kraften och energin att lägga på att utveckla sin talang för att bli så bra som möjligt. Jag har en teckning här som jag gjorde när jag var runt 7 år. Och det är en motoraffär som ligger vägg i vägg med en musikaffär. Och det var mina två intressen redan vid den åldern. Ja, vi kan väl tro att Ingmar Stenmarks teckning skulle ha sett ut ungefär så här. Vitt som snö. Samma ålder. Men Stina, Tove och Hanna och Sara. Jag vill tro att... ni vet vad jag pratar om eftersom ni allihop var väldigt unga när ni fick era första tävlingsmeriter. Och ikväll så är ni nominerade för det här. Tove Alexandersson är överlägsen. Det kan gå! Hon har några sekunder på sig! Hon kommer att klara det! Hon har under året kammat hem inte mindre än 5 VM-guld. 3 i orientering och 2 i skidorientering. Sverige, genom tidernas främsta orienterare, tog även för 6:e gången i rad hem den totala världskuppen genom att vinna alla tävlingar utom en. Stina Nilsson. Efter lårskadan i början på säsongen trodde alla att en start i VM var utesluten. Stina väntar, ligger kvar. Men efter en rekordsnabb rehab kom hon mot alla odds till start. Och nu är den igång. Silvermedalj, det är ju otroligt starkt. Stina Nilsson som stenhård färg. Det skåvlar guld med Sverige. Ja! Ja! Hon toppade VM med ett andra guld. Damernas första i långa stafetten. Fagolikt fantastiskt! Dessutom tog hon hem totalseken i sprintvärldscupen. Oj, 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 vad snyggt! Sara Sjöström. Håller starten länge, men Sara får en bra start ändå. Hon ställde upp i sitt 5:e VM och valde att simma inte mindre än 5 lopp.
svenska klacken är med. Kom igen nu, Sara. Saras VM blev en uppvisning i uthållighet. Och hon tog 2 brons, 2 silver och ett efterlängtat guld. Gör det! Guld till Sara Sjöström! Sara är därmed den första kvinnan någonsin att ta 5 individuella medaljer i samma VM. Hanna Öberg gick in på VM i Östersund som regerande olympisk mästarinna på 15 kilometer. Efter kantskott och placering utanför pallen de första tävlingarna var det så dags för 15 kilometer. Och så sista. Det är också en träff! Hon skjuter fullt! Hanna Öberg höll för pressen. Det här är ett lopp med guld i mun och det händer i Östersund. Det blev sedan silver i stafetten och brons i singelmixstafetten. Säsongen avslutades med totalseger i massstartskuppen. Vinnaren är... Tove Alexandersson! Bragdguldsvinnaren Tove Alexandersson vinner tack vare ännu ett fantastiskt VM-år. Ytterligare 5 guldmedaljer i orientering och skidorientering. Dessutom vann hon den totala världscupen för 6:e året i rad. Det är knappt så jag har hämtat mig från förra gången jag är uppe på scenen, men det ska nog gå bra. Det känns jättehedrande att få det här priset. Sverige har så många fantastiska kvinnliga idrottare och det finns många här som verkligen skulle förtjäna det här priset. Och jag hoppas att vi kan inspirera till idrott och att allt är möjligt. Tack så jättemycket.